Ja, då fortsätter vi i programmet och då ska jag be att få presentera på det här med Riksarkivet. Karin Åström Iko, vår riksarkivarie och generaldirektör för Riksarkivet. Hon kommer idag att tala om vad ska finnas i arkiven om 400 år. Varsågod, Karin. Ska jag göra den här kanske? Ska jag använda den? Det är bra. God morgon! Jätteroligt att få vara här. Tack för inbjudan. Och det är ju särskilt viktigt och spännande för mig som riksarkivarie det här året. Därför att det är ju faktiskt så att vi firar 400 år. Och jag kommer att återkomma till det under den här halvtimmen jag har till godo. Jag tänkte så här att om jag är duktig så kommer jag klara det här på 20 minuter. Och sen så kommer vi ha tid så att ni får ställa frågor till mig. Men sen vill jag också ge en liten uppmaning till er. För att i det här, bland de här drygt 200 deltagarna så finns det väldigt många representanter från Riksarkivet. Och jag skulle vara jätteglad om ni högg tag i dem och ställde era frågor. Lite utmanande, lite jobbiga frågor. Kanske glada tillrop, idéer och så. Så vi får det här samtalet och dialogen. För jag tycker att Digikult är en jättebra arena just för det här samtal och dialog. Och varför är vi här och varför tycker vi det jobbet? Jo, det är inte bara för att vi har ett landsarkiv i Göteborg. Utan därför att vi tycker att de här mötesplatserna är viktiga. Och framförallt i den tid vi står i nu. Och det kommer jag komma tillbaka till. Jag är alltså generaldirektör, jag är riksarkivarie, det finns ju några så här riksämbeten fortfarande. Och jag har jobbat jättelänge i arkivsektorn. Jag tycker arkiv är fantastiska, jag tycker att informationen i arkiven är fantastiska. Det är min drivkraft att jobba som riksarkivarie är att den här informationen kan användas till så mycket. Och den kan faktiskt göra samhället som vi lever i bättre och utveckla det. Och det gäller faktiskt inte bara arkiv utan hela kultursektorn. För jag har faktiskt också ett förflutet som facklig ordförande. Jag har jobbat fackligt i 16 år av mitt liv och 6 år av dem har jag varit ordförande för DIK och också vice ordförande i DIK. Jag brukar säga att jag är den arkivarie tror jag som har sett mest bibliotek i Europa. Och därför kunde jag då inte undgå att faktiskt slinka in på stadsbiblioteket på vägen hit på morgonen. Jag kommer också komma tillbaka till det här ABM-sektorn. Men jag tänkte att vi ska ju prata om vad som blir kvar om 400 år. Men för mig är det jätteviktigt att vi sätter lite ramen. För att när ni går ut härifrån och har lyssnat på mig så hoppas jag att ni har fått lite mer förståelse, lite mer kunskap om hur man faktiskt kan använda arkiv. Och att ni faktiskt kan se Riksarkivet som en jätteviktig och intressant samarbetspartner. Vi finns ju inte bara här i Göteborg och vi finns inte bara i Stockholm utan vi finns också i Östersund, i Härnösand, i Vadstena, i Uppsala och vi finns också på flera ställen i Stockholm. Vi finns i Täby, vi finns i Arninge, vi finns på Banergatan och vi faktiskt har också hand om ett slottsarkiv. Vi finns i Fränsta och i Ramsele och tänk om jag glömde bort någonting, ni vet man får öva på de här orterna. Och det betyder ju att det är jätteviktigt att vi har en regional förankring. Men i den tiden vi lever i, och som Kattis var inne på, är ju också att digitaliseringen ger ju oss möjligheter att faktiskt sitta i Pajala och ta del av Riksarkivets arkivinformation. Det var faktiskt inte möjligt för 30 år sedan. Det gör ju att det faktiskt blir, vår information blir ju liksom, och världen blir ju mycket, mycket mer gränslös än vad den tidigare var utifrån den uppväxt jag hade. Och den blir också mer och mer platsoberoende. Vi har formulerat oss i att vi har faktiskt en mission. Och den säger, som ni kan läsa innantill här, att med kunskap och initiativkraft säkerställer vi samhällets arkivinformation och gör den möjlig att använda.
För en av mina poänger under det här anförandet för hur vi ska garantera att vi har någon information kvar i våra arkiv, det är att vi faktiskt skapar ett medvetande genom kommunikation och på ett pedagogiskt sätt får er, men alla andra, att förstå vikten av att faktiskt ta hand om som information på ett strategiskt och genomtänkt sätt. Jag brukar tala om arkivläxan. Och något som vi, när vi träffar andra sektorer och de säger bevarande, lite så här slarvigt, då är det ju så att vi som jobbar i arkivsektorn, vi pratar ju om ett bevarande som är evigt. När vi tar hand om informationen, när den väl levereras till oss, då är det så att vi, jag, har skyldighet att se till att den är tillgänglig och läsbar och förståelig i tusentals år framöver. Vi har otroligt långa perspektiv. Och där brukar jag lite skämtsamt jämföra oss med kyrkan som också pratar om evigheten. Riksarkivet har övergripande mål. Vi har försökt göra dem så enkla som möjligt så att mina medarbetare ska förstå på ett enkelt sätt vad de jobbar mot, men att vi också kan presentera det utåt så att ni förstår vad vi gör. Det är att vi är länken mellan dåtid, nutid och framtid. Och det är ju det här att all den information vi har, allt ifrån de medeltida breven till våra pergamentomslag som är 1100-tals, 800 år gamla, eller från 800-talet och framåt, och ända fram till nutid, från det senaste leveransen från Arbetsförmedlingen som är ett år gammal, att all den här länken, informationen, hänger ihop och är läsbar. Och att i samhällets arkivinformation är säkrad. Riksarkivet är ju en statlig myndighet och vi har ett överinseende enligt vår instruktion och vårt regleringsbrev för de statliga myndigheterna. Men vi har också ett ansvar över hela samhället. Idag är det ju nämligen så att regeringen tillsatte en arkivutredning i november och det är den biträdande riksbibliotekarien som är vår utredare och Lars Ilshammar, och det betyder också att det kommer att bli en översyn över arkivområdet. Och då tror jag att hela den här samhällsinformationen, inte bara det som hanteras i staten utan även annan, är oerhört viktigt och vi måste få en helt annan synsätt på det här. Det är en viktig uppdrag för utredningen, men också den arkivlag vi har. Vi har ju en massa lagstiftning när det gäller de statliga myndigheters hantering av allmänna handlingar och den tänker jag inte gå in på. Men det handlar ju också om att vi har en arkivlag och den kom 1991 och den är vi jättestolta över. Där talar man faktiskt om det nationella kulturarvet. Vi pratar om hur viktigt arkiv är för insyn och rättskipning, men också om forskning och kulturarv. Och det allra viktigaste, jag menar, min huvuduppgift som riksarkivarie är ju faktiskt att se till att den här informationen bevaras i det här långa perspektivet och är tillgänglig för alla över tid. Men också att den används. Denna enorma informationsmängd, all detta arkivguld som vi pratar om, som faktiskt bara ligger där och väntar på att någon ska intressera sig för den och använda den. Och ett av våra uppdrag är ju verkligen att kommunicera ut det, att väcka intresse, att man faktiskt ska förstå hur den här informationen kan användas för faktiskt medborgarnas bästa på olika sätt. Nu blir det lite fakta. Sånt här är lite tråkigt, säger inte så mycket, men jag tänker att det kan ändå ge lite perspektiv på hur mycket arkiv som Riksarkivet förvarar. Det är handlingar och papper. Det är väldigt mycket enskilda arkiv som ni ser. Militärt tryck, det är kartor och ritningar, det är mikrofilm, det är data som lagras digitalt. Vi får ju väldigt mycket digitala leveranser från statliga myndigheter redan nu. Jag nämnde ju Arbetsförmedlingen som är en av de stora leverantörerna. Vi har också mycket sökbara objekt i vår nationella arkivdatabas. Och vi har ju faktiskt nu då också 101 miljoner arkivhandlingar i vår digitala forskarsal. Och vi har faktiskt också ungefär 30 miljoner fotografier. Ännu lite mera fakta här. I siffror, det ska jag inte uppehålla mig med.
Så vi bläddrar snabbt förbi detta. Det handlar bara liksom om hur det ser ut. Hur mycket anslag vi har, hur mycket avgifter vi har, vad vi har för kostnader. Och ungefär hur många anställda vi är. Och i dagsdag då är vi ungefär 510 anställda på våra olika verksamhetsställen i landet. Det här är det viktigaste. Och det skulle jag vilja att ni tar med när ni går härifrån idag. Och det är det här helhetsperspektivet på informationsförsörjningen. Riksarkivet har ju till uppgift att vi både ger ut föreskrifter och vägledningar om hur man ska hantera sin information. Och det gör vi via att vi normerar och vi främjar. Och vi går ut på arkivinspektion och ser att deras statliga myndigheter hanterar sin information på ett korrekt sätt. Vi lagrar och lägger in information i nationella arkivdatabasen och vi tillhandahåller den på olika sätt och bygger databaser och är med i olika projekt och så vidare. Men just den här att det är en kedja av information och den här långsiktigheten, att informationen ska kunna användas över tid. Och jag tror att många av oss här i alla fall är i den åldern att vi var med redan i början och slutet av 90-talet när vi alla byggde olika databaser lite hit och dit. Och jag tror att många institutioner sitter idag med hundratals olika databaser som inte kan prata med varandra. Och det misstaget vill vi naturligtvis inte återupprepa, utan vi vill ju vara lite smartare och ha kanske lite mer långsiktighet i vår tänkande kring detta. I den här informationsförsörjningen så handlar det ju också om att informationen är liksom helt gränslös. Den skapas i olika stuprör, men det har faktiskt börjat luckras upp. Idag när statliga myndigheter träffas och ska bygga smarta system för medborgare när man ska bilda bolag eller på annat sätt, så samlas många olika myndigheter, och det gör vi idag genom en hatt som heter e-samverkan. Där sitter jag tillsammans med andra 24 generaldirektörer och tänker bara, hur ska vi hitta på smarta lösningar för medborgarna för att de ska kunna få tillgång till den här informationen, för att de ska få svar, för att de ska kunna lämna in sina skatteuppgifter eller vad det nu än må vara, istället för att de ska gå till var och en utav myndigheterna. Det gör att vi bygger system som är gränslösa, där vi sätter medborgaren i fokus och bygger smarta lösningar. Och då är det inte paketerat i olika rör, och det påverkar naturligtvis hur vi tar hand om informationen sen. En sak som den digitala informationen ställer lite mer på sin spets, som vi kunde liksom glida undan från under den analoga tiden, det var ju det att idag måste vi redan från början bestämma oss vad vi ska göra med informationen. Så fort vi har lagt den i min smarta telefon, alla mina fotografier som jag har där, eller alla system som vi sitter och bygger i våra organisationer och institutioner, så kan vi inte vänta till sen. Därför att den digitala informationen är skör. Den måste liksom hanteras på en gång lite strategiskt. Runt 2000 så jobbade jag på Krigsarkivet, en avdelning i Riksarkivet då, och jag hjälpte många runt om i landet. Det var den stora regementsnedläggningen och man skulle skriva sina historiker om sitt regemente. Då träffade jag många herrar, var det oftast faktiskt, som kom till mig och så sa de så här: ja, du förstår Karin, där på regementet hade jag några röda pärmar. Och på de här röda pärmarna så stod det befästningar, övningar. Vem var det de nu? Och lite grann så kunde man ju leva med det här, att man kunde tryggt klappa på sina pärmar bakom ryggen. Jag har också mött människor som har klappat på sina datorer eller klappat faktiskt på sina telefoner och säger: här har jag mitt arkiv, här har jag informationen. Och det har jag ju. Men du har ju inte tänkt till hur du ska lagra och bevara den. Och det är det vi måste skapa det här medvetandet om. Att man kan inte liksom ha tilltro till den här flyktigheten i det digitala. Man måste liksom ha en strategi. Och det har vi alltid arkivarier kämpat för i alla år. Det är ingenting nytt. Men de här frågorna ställs på sin spets nu när vi är i den tid vi är. Det är ju så också att jag satt och såg på tv här för ett tag sedan och bara hoppade till när jag såg att Trygg-Hansa gjorde reklam för minnesmolnet. Där kan man lägga sin information tryckt och så lagras det där. Det finns ju andra molntjänster, det känner vi ju alla till.
Vi använder ju alla sociala medier, många av oss i alla fall, i Facebooks, Instagram, Twitter, allt möjligt. Och så tänker många som jag pratar med, bekanta, säger så här, ja, men jag har ju lagrat min information där, det är ju lugnt. Jo, även fast vi har jättestora serverhallar i Luleå, därifrån jag kommer, så är det ju inte säkert att de kommer finnas där för alltid. Och jag tror ingen arkivarie skulle lämna över ansvaret till att lägga sin information som man verkligen vill ha kvar i ett moln. Jag kanske har det där för att det är smart och tillgängligt att använda under dagligdags, men jag lägger inte det där hos Facebook eller Instagram för att jag tror att de ska bevara informationen till mina barnbarns barn. Och det är samma sak igen, alltså att vi måste tänka strategiskt till hur vi hanterar informationen. Just för det här som står här i rutan, det ska kunna användas över tid. Och att det egentligen inte spelar så stor roll om den är analog eller digital. Vi kommer ju att leva fortfarande i både en analog och digital värld under lång, lång tid framöver. För det är också viktigt att den här ska kunna hanteras och förvaras på ett bra sätt. Och att den är autentisk och strukturerad och kontextualiserad så att den blir sökbar, förståelig och användbar. Och det är därför det är så viktigt att man börjar den här planeringen för hur man ska hantera sin information redan från början. En del av arkivens egen art är ju faktiskt att den innehåller obearbetad rådata. Alltså ett råmaterial som väntar på våra frågor, när, var, hur och varför. Den bara finns där. Och det gör den ju under hela tiden. Och det är det som vi driver jättemycket för att få våra uppdragsgivare, men också andra, att förstå att det är jätteviktigt att vi har det helhetsperspektivet på informationsförsörjningen. Och jag blir rätt upprörd och lite trött när jag hör vissa förklara att liksom arkiv, det är på något sätt som en slutförvaring. Det är ungefär som att man skulle ta informationen, stoppa under den och säga så här, ja, då var det klart. Det är ungefär som man skulle säga att museum också var slutförvaring. Det är ju bara början på något nytt. Informationen bevaras ju och har tillkommit i ett visst syfte. Men de frågor vi ställer efter ett antal år är ju helt annorlunda. Och informationen används till helt andra saker än varför de upprättades för. Vi firar 400 år. Och vad vi då vill göra under de här 400 års firandet, det är ju faktiskt att föra en dialog just kring de här frågorna. Hur säkrar vi dagens information och morgondagens samhällsinformation genom tid och rum? Att ha en ständig diskussion. Och det har vi gjort och har på olika sätt genom olika aktiviteter på våra verksamhetsställen. Jag hoppas ju också att vårt 400-årsfirande faktiskt bidrar till att öka förståelsen för hur viktig arkivinformationen är för ett öppet och demokratiskt samhälle. Och att arkivens innehåll faktiskt kan både roa och oroa. Och den kan beröra oss och den förhoppningsvis också bidrar till en ökad vidsynthet hos oss alla och en ökad tolerans. Och att tillgång till arkiv också följer också ett ansvar att kontrollera och att också granska och utmana och förändra. Och det är ju faktiskt någonting som vi som alla som sitter här har en makt över. Att ta del av den här demokratiska möjligheten. Och det är kanske än viktigare den tid vi står i just nu och med det faktiskt vi ska stå nu inför en valrörelse. Det är ju lätt att vi alla traderar information vi hör, men att vi faktiskt granskar och kontrollerar de fakta vi får. Den 19 april förra veckan hade vi en stort kalas. Vi firade både i Stockholm men vi firade också på alla våra verksamhetsställen. Vi firade därför att
Axel Oxenstierna hade sin kansliordning 1618. Och det är där som vi räknar som vår födelse. Det Axel Oxenstierna fattade, det var ju att information är makt. Ska man skapa ett, ha koll på, i staten, så måste man ha koll på sin information. För information är faktiskt makt. Jag hade på mig, det ser ni här i rutan, en väldigt tjusig cape som är, ni ser inte det på bilden här, men det är faktiskt kansliordningen som är tryckt på japanpapper. Och japanpapper används i konservering när man lagar. Och där hade mina konservatorer klippt ut de här och gjort som en fjädrar som låg på mig. Så att jag bar helt bokstavligen kansliordningen på denna högtidsdag. Och capen, den tillkom i en process och den hade inte varit möjlig utan samverkan med flera. Det är liksom en vision som vi har tagit fram tillsammans med andra och det har varit möjligt i att vi har mött med andra, andra och vi har också haft möjlighet att bryta kompetenser mot varandra både inom Riksarkivet men också utanför. Och den visar också på att vi står ju inte helt själva, utan vi behöver ju dialog, samverkan tillsammans med andra institutioner, organisationer, andra samverkanspartner. Och det var ungefär som Kattis. Vi satt där och så skulle vi skriva ett tal och så ni vet, anarki, demokrati, kulturarv och så tänkte vi så här, det här är jättetråkigt. Då kom vi på att capen är ju faktiskt en metafor för Riksarkivet. Just för att den här konstruktionen är dold under ytan och det finns ett myller av trådar och lager av tyg som knyter samman och som håller allt på plats. Och så är det också med arkiven. Och det mesta är dolt men den sammanhålls också av söksystem som är som trådar som fäster arkiven till plats och sammanhang. Och det är liksom en viktig liksom del att allt hänger ihop. Digitala forskarsalen var ju så fantastiskt att vi nu ändå på något sätt kunde i under vårt jubelår ge det här till alla som en jättestor födelsedagspresent. Att vi den 1 februari kunde släppa den digitala forskarsalen fri så att nu har alla fri tillgång via vår webb till över 100 miljoner digitala arkivhandlingar. Och de här digitala arkivhandlingarna är ju tänkta så småningom också att bli som öppen data och kunna användas på ett ännu bredare sätt. Och det som då är fantastiskt med den tid vi står i den digitala utvecklingen det är ju att den öppnar oanade möjligheter både till sökvägar och till kopplingar och sammanlänkningar både inom och utanför vår egen organisation men även andra och även till andra länder. Jag lyssnade oj, nu tappade jag hans namn. Umeåprofessorn som kommer hit idag. Ursäkta? Pelle Snickars, herregud, vilket hjärnsläpp. Tack snälla. Och då hade han en presentation för vår ledningsgrupp och då sa han så här för att KB ska sätta upp ett labb. Och då pratade han om det som är lite intressant det här att från att det har varit arkivdriven forskning till att bli datadriven forskning. Och det är någonting som jag tycker också, vi kanske inte har formulerat oss på det sättet, men det är så vi liksom också har tänkt. Och det är så vi också har tänkt när vi pratar om vårt forsknings- och utvecklingsprogram. Det är ju nämligen så att statliga myndigheter har oftast en påse pengar som de får som kallas för FoU-pengar. Och det ska de använda för forskning och utveckling. Och det som vi har gjort med vårt FoU-program det är att vi har fokuserat den till den digital informationsinfrastruktur och digital tillgänglighet. Och en av de projekten som vi har där, det är faktiskt något som kallas för Swepop. Och det är en Swepop och det är en infrastruktur som samordnar de allra viktigaste historiska befolkningsdatabaserna till en gemensam resurs för en nationell och internationell forskarsamhälle. Och det här kommer ju bli helt fantastiskt när det här blir klart. För
När Riksarkivet inom ramen för detta projekt har registrerat samtliga folkräkningar så kommer vi ha en databas på närmare 50 miljoner historiska individer. Det är ju helt galet mycket. Och det kan ju användas till oanade forskningar i forskning i framtiden. Som vi faktiskt inte kan liksom ställa på. Och det är just när vi kan göra den här, vår information i våra arkiv tillgängliga på det här sättet som man kan använda stora datamängder. Då händer ju något nytt och då kan man ställa helt nya frågor. Jag har också pratat lite grann om den nationella arkivdatabasen och där registrerar vi alla våra arkiv och där registrerar också även andra arkivinstitutioner sina arkiv. Och vad vi vill med den här nationella arkivdatabasen, det är ju faktiskt att det ska liksom bli ett nav för samhällets informationsförsörjning. Att vi kanske också slutar, som jag pratat med om, det gränslösa, att man faktiskt kan lägga informationen, även om den är aktuell och finns hos myndigheten, så är det intressant att veta att den finns för forskare och användare av olika slag. Inte bara när den har kommit och levererats till en arkivinstitution. Så att vi slutar tänka i de här tidsaxlarna, för jag tror att det är det som kommer vara den stora poängen, hur informationen, var den är, i vilken tid den är, kan användas på ett effektivt sätt. Så vi jobbar ganska mycket med den nationella arkivdatabasen och jag hoppas att arkivutredningen också kommer lyfta vikten av den. Därför att en av de viktigaste frågorna för framtiden, vad vi än väljer att göra för urval och bevara, är ju faktiskt hur vet vi att den finns? För vet vi inte att arkivinformationen finns, då kan vi ju faktiskt inte använda den och då kan vi faktiskt inte ställa de där frågorna som vi vill ställa. Några har, som är med på bild har jag sett här idag och hälsat på. När vi skulle göra de här nedslagen under vårt 400-årsfirande och ha lite dialog, lite workshop på olika sätt, så föll våra blickar till att vi skulle göra det här i Göteborg och vi skulle göra det med Göteborgs universitet. Därför att Landsarkivet i Göteborg har goda relationer redan, så vi tänkte att vi spinner på med dem. Och här ser ni studenter från digital humaniora bland annat som sitter och labbar just med den här fantastiska informationen vi har i den digitala forskarsalen. För en av de stora utmaningarna är ju också hur ska vi möta arkivinformationen? Hur ska användarna möta arkivinformationen när vi blickar framåt? Hur ska mötet ske? Ska det vara virtuella arkiv, man går in med VR-glasögon och går in eller går med, någon, med sin smartphone och klickar. Alltså jag har ingen aning. Jag vet bara att mötet kommer se helt ut annorlunda ut än vad man kan föreställa sig. Och kanske det inte heller kommer gå lika fort som vi ibland tror att det ska göra. Men det som var fascinerande här var att vi behöver ju ha dialog med det omkringliggande samhället för att höra med unga studenter och andra. Hur kan man tänka i nya banor så att vi öppnar upp våra arkiv på ett helt annat sätt? Vi hade en jättespännande dag. Jag fick mycket med mig och vi har också bestämt oss för att vi ska fortsätta att ha dialog och samarbeta när det gäller digital humaniora. Så vi får många, mycket input. En del i under alla år som jag har varit yrkesverksam så har man ju tidigare på 90-talets slut så pratade man väldigt mycket om ABM-sektorn. Man jobbade väldigt mycket med hur vi ska liksom, jobba tillsammans i arkiv och bibliotek och museum. Vi har pratat ju väldigt, väldigt, väldigt länge om att användaren struntar ju vilken box det ligger, om det finns på ett arkiv eller ett bibliotek eller ett museum. Och kommer det in en handling, en uppgift, så hanteras den på ett sätt och katalogiseras och registreras på ett arkiv, ett annat på biblioteket, på det tredje sättet i museet. Så det är inte så lätt för användaren att få tag i den här informationen och hur ska man då göra? Och då är det ju så fantastiskt, tänker jag, i den här världen vi lever nu, att vi kanske inte behöver lägga så mycket energi på liksom hur vi ska katalogisera och organisera det, utan vi kanske ska lägga energin på hur man söker, att vi hittar smarta söksystem som kan hjälpa användarna att hitta informationen oavsett i vilken box det ligger i. Idag produceras ju galet mycket information. Vi har från Riksarkivet jobbat väldigt mycket för att
ta fram föreskrifter om hur man ska göra för urval när det gäller hur vad vi ska gallra i våra arkiv. Och problemet är att vi aldrig ligger liksom i jämna steg med det som produceras. Och det gör att vi kanske helt enkelt måste börja tänka om och börja fundera på vad vi ska bevara istället för vad vi ska gallra. Och det här är ett helt stort tänkande och många arkivarier får lite ångest och tänker oh, nej, så kan vi inte göra. Men jag tror att vi måste börja ha den diskussionen, också diskutera sådana där urvalsprinciper även med våra systerorganisationer. Sen finns det vissa som säger att man behöver inte göra något urval, ni vet, för det kommer teknik och så kan allting via AI så kan vi lösa alla våra problem. Jag tror det inte är det. Därför att det är en sak som har alltid varit problematiskt i hela kulturarvssektorn, det är den här urvalsbiten. Och jag tror att vi många med mig kan skriva under på att i vårt yrkesliv kanske någon gång har valt det bevarande spåret lite enklare. Just för att göra det lite enkelt för oss, därför att det är mycket, mycket svårare och lite ångestgripande när vi ska bestämma oss för vad vi ska göra för urval. Jag tänkte sammanfatta lite grann vad jag tycker är viktigt. Jag har målat med lite olika penseldrag lite hit och dit. Och det som jag tänker att jag vill att ni ska ta med när man tänker på vad blir kvar i våra arkiv om 400 år, det är att man måste börja med detsamma. Man måste direkt från början börja fundera på hur ska vi ha det med våran information i den här informationsförsörjningsbiten. Så att ni börjar fundera på hur ni ska göra med alla bilder bland annat ni har i era telefoner. Och att vi också tänker på att det här är liksom gränslöst, så att samhällsinformationen är väldigt, väldigt viktig och den inkluderar även enskilda organisationer och institutioner i det här. Och att vi måste ha ett helhetsperspektiv. Och det kommer att vara svårt att göra de här urvalen. Men via våra standarder och andra stöd och så kan vi hitta olika metoder. Vi lever ju också i ett samhälle där vi är väldigt fokuserade på att dokumentera den tid vi är i. Men därför tror jag att det är oerhört viktigt att vi nu faktiskt också börjar fokusera på vad är det vi ska bevara. Så att vi verkligen gör det på ett långsiktigt och strategiskt sätt. Jag läste en artikel i DN igår om Roslings bok Factfulness. Jag har inte läst den själv. Men om nu journalisten har citerat rätt så säger Rosling i sin bok följande. När ett problem förefaller vara akut är det första man bör göra inte att skrika vargen kommer utan att organisera data. Min tid är ute. Jag tänkte avsluta med det här. Det här är en dikt från Nils Nilsson, arkivarie. Och jag tycker att han var liksom en arkivpoet och jag tänker han på något sätt lägger en fin stämning till vad arkiv är för någonting. I själva verket är arkiven våra ständiga följeslagare. Det växer upp omkring oss med något av den självfallenhet som vi känner igen från gräset, växt eller trädes. Det förblir våra tysta tjänare. Aldrig påträngade, aldrig genstörtiga. Det bara finns där. När vi behöver dem är de till hands med sitt förråd av data, detaljer och minnen. Tack! Tack så jättemycket Karin. Vi har inte tid för frågor men jag är säker på att du finns kvar till kaffet ja. I alla fall så att ni kan approchera henne. Jag finns kvar här hela dagen. Hela så det är bara hugga mig. Hela dagen. Men jag måste ändå kommentera det här med de 101 miljonerna dokumenten. Hur många procent av det totala beståndet ni har i arkiven utgörs det av? 3 ungefär. 3%. Det är helt otroligt. Men, så vi har en utmaning. Ja, men ett ögonblick bara. Vi kunde ska jag få inte en bok? Nej. Vi kunde ju inte ge dig din egen bok. Så det blir en blomkatt. Tack snälla. Tack så mycket.